God morgon! Idag är det någons kalasdag. Ska du ha ditt kalas idag? Ja. Ja. Bra! Hej! Jag sitter på en hit, tror jag. Jaha, oj, men Jossan hämtar. Vi håller på och dukar inför att alla gäster ska komma. Du har ju gör det. Du har bjudit hela din avdelning, eller hur? Ja. Alla på Lejon är bjudna. Ja. Och ungefär 70% har tackat ja och kommer. Så det blir väl ungefär 15 barn med våra. Så nu håller vi på att duka klart här. Och sen så ska Christian komma ner och grädda våfflorna. Ja, bra! Och grädda våfflorna. Tårtan, har vi hämtat den? Hämtade ni tårtan? Ja! Ja, vad bra, vad bra. Ja, där hämtar ni tårtan. Oj, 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 vad bra. Eller hur? Och den här lilla gaphalsen då? Nej men, hur går det här då? Vill du komma? Nej, då har vi en mig. Mamma, jag ser att det är blå och rosa. Så att det är jag sa, att han och en tjej sitter. Ja, men det kanske finns killar som gillar rosa. Ja, en lilla jag sa. Vem? Pappa. Ja, just det. Ja, där är det två. Det räcker väl med två snarare, va? Det är jättebra. En där och där, och så ställer du upp den där. Gud så goda! Och så öppnar vi den här. Och gud så goda! Nu har vi kommit hem efter kalaset. Ja. Eller hur? Ja. Ni har duschat. Ja. Och bytt kläder. Ja. Eddie har ätit. Ja. Har ätit. Tille sitter och leker med alla sina nya saker. Ja, fint. Ja, här är Eddie. Och mamma ska alldeles snart åka och hämta Daniella på kalaset. Jag kvällar mig. Och sen ikväll. Capricorn. Då ska nu kom Max hem också. Capricorn. Har du duschat?
Hur gick matchen? Jag spelar mig. Han har fotbollsmatch på morgonen. Men vad jag ska komma till att ikväll så ska Filippa ha sin kalas, sin tjejmiddag. Är du nöjd med ditt kalas? Ja. Blev det som du hade tänkt? Mm. Vad är du mest nöjd med då? Alla leksaker. Alla leksaker du fick? Mm. Och så var det väl roligt att så många kunde komma och fira dig? Mm. Ja. Och du var med också? Hej, Eddie. Ja, Eddie var med. Men du, och tårtan var ju superfin, eller hur? Cool. Med tjejs. Ja. Paw Patrol tjejs. Mm. Eller hur? Ja. Och nu äter vi lite godis. Mm. För vad är det för dag idag? Lördag. Lördag. Jajamän. Vad bra att du är nöjd. Lördag. Då är jag nöjd. Lördag. Jossan och jag är på väg att hämta Daniella från kalaset hon var bjuden på. Vi ska bara in supersnabbt i affären och panta lite, eller hur? Super. Oj, du tror att det är sol eller? Fast det regnar. Vi ska bara in och panta lite innan vi åker och hämtar henne. Usch, vilket väder va? Usch, vilket väder. Kom så skyndar vi oss till bilen. Okej. Spring. Håller du i bananen? Ja. Bra. Och tidningen? Ja. Bra, nu åker vi och hämtar Daniela på kalaset. Ja. Hej. Har du haft det bra på kalaset? Ja, och jag fick med ett det här biobleck också som kostar 100 kronor och sen ett vatten. Jaha, vilken generös godispåse. Ja, okej. Det var jag gillar mest. Det var den här biobleck. Ja, vad snällt. Men du har haft roligt på kalaset? Ja, och killarna fick någon annan. Jaha. Och vi fick den här som jag fattade. Nu går vi upp och duschar. Ja! Sådär ja, nu har vi kommit hem. Christian har förberett dagens middag. Som är tacos. Det är precis det som tjejerna ska käka där nere på tjejmiddagen. Så att nu har han varit här uppe och hackat. Nu ska han gå ner dit och hacka upp deras käk. Jag ska faktiskt, alltså den här jäkla kylen. Nu har ytterligare en hylla lossnat här. Så det är kaos här inne. Men i förmiddags så beställde jag faktiskt ny kyl, ny frys. Och det är ju skitsurt för jag menar både kylen och frysen funkar. Men det funkar inte för den har ju inga hyllor. Och beställa en ny hylla kostar 1500 per hylla. Så att det blir typ bättre att beställa en ny kyl. Och i och med att det ska matcha så beställer jag en ny frys också. Men då kan vi ju ha det här på balkongen som extra. I och med att vi är så många i familjen så fyller jag lätt upp det där. Jaha, vad har du på hjärtat? Tacos. Tacos blir det. Men Filippa och tjejerna ska ha det där så att då käkar vi likadant. Det är kall mat liksom. Kall mat? Köttfärsen är varm. Nu är det till och med gnäll på tacosen. Var är den här världen på väg? I morse bara, är du bitt på Malmö? Jo, men de tycker att det är lite kul att åka till något heller. Det var prata lite. Då kan vi lika gärna lägga ett i Sverige tre dagar istället för att åka. Kan vi skälla på 12? Nu är tacosen intagen. Vad gott. Jag är på väg ner till lokalen för att kika till Filippa och hennes kamrater. Jag är inte ett dugg orolig att de skulle stå ut och tjuvröka eller någonting. De är så himla skötsamma de där tjejerna. Det är mer för att visa att man bryr sig om dem. Som sagt så har ju de också käkat tacos och Filippa hade satt ihop någon frågesport om henne. Bra initiativ. Så nu kanske man bara kommer och stör, kommer jag på. Nej, jag knäcker på och frågar hur det går. Fråga om det som det ska. Allt var okej där nere i lokalen.
Dock så skrämde jag livet på dem när jag plingade på. För Christian hade sagt, öppna inte till någon. Och så står jag där och bankar. De trodde tydligen att det var en mördare. Nu ska jag gå tillbaka upp. Plocka fram lite lördagsgodis till barnen och mig. Ska vi dra på något värdelöst på tvn innan de ska sova? Och sen ska jag, eller Christian, gå ner och städa lokalen. Vilken toppen lördag, va? Ja, men jag tror vi tackar för idag. Och så ses vi imorgon. Hejdå!